Det här är alltså en liten samtalskväll i Region Västerbottens regi. Och det tycker jag känns väldigt kul. Och jag ser också att det finns rätt mycket gamla kollegor och vänner och bekanta här. Så jag tror faktiskt det här är ett ämne, eller det verkar i alla fall vara ett ämne som engagerar och intresserar. Jag tänkte få börja med att lite försiktigt presentera mina kompisar här uppe. Och då är det först så att Helena Hjärta är chefredaktör för Journalisten. Hur är det då? Det är spännande, roligt, varje dag. Jag har en underbar redaktion. Och sen har vi Björn Häger, och det kan jag säga, han vore inte mycket ha om man inte hade gått i konsumentjournalistikens hårda skola. Det var fina år. Ja, det var fina år. Det var fina år. Ja. Ditt program överlevde, mitt blev nedlagt. Så att, ja. Nu, ja, sen har ju Sveriges Radio ett annat konsumentprogram som jag jobbat med, som heter Plånboken. Och så för övrigt är väldigt bra, ska jag säga. Tycker jag. Fast Konsumentekot var vassare, men vi hade mera pengar också. Ja, just det. Okay. Då spöar vi ju plus oftast med nyheter det på den tiden. Nej, det gjorde ni inte. Men det okay. Det gjorde ni aldrig. Ni var bra, men ni var aldrig på den nivån. Nu mer ordförande i Publicistklubben. Bland annat. Ja. Ja. Och sen då har vi då sist men inte minst Patrik Oxanen, som hade varit absolut ingenting om du inte hade börjat din bana i Västerbotten på TV där alltså. Ja, jag har gjort 3 veckor under min journalistpraktik på Plus. Ja. Det då. Nu skiter vi i Plus ett tag och så tar vi och går vidare. Jag tänkte faktiskt... Jag har aldrig jobbat med konsumentjournalistik. Nej, men jag gillar dig ändå. Tack. Jo, det var så här. Igår gick jag omkring här ute och det är alltid lika härligt att gå. Och så fick jag den här i min hand. Och om jag förstod det rätt så var det Region Dalarna som är här för första gången. Jag vet inte om det stämmer. Och jag har inte heller kollat de uppgifter som de lämnar i den här mycket enkla broschyren. Men det här är i alla fall en rubrik. Så här står det. Det finns 8 miljoner människor som inte bor i Sveriges storstäder. Och sen fortsätter att resonera lite kring det. Och jag vet inte alls om den siffran stämmer. Men det kan innebära i alla fall att det finns rätt så nära 8 miljoner som inte bor i storstäder. Som också på något vis inte täcks av nationella medier. Och det är intresse som de nationella medierna kan skapa. Och jag tänkte börja med dig. Vad har du för tankar och funderingar kring det och konsekvenserna av det? Ja, men jag är helt övertygad om att geografin har betydelse för verkligheten. Så att om du har en journalistkår som finns på en plats och beskriver verkligheten utifrån den platsen, så betyder det ju att den blir skev. Men vad har du för uppfattning om? Vi säger Sverigebilden. Hur uppfattar du Sverigebilden idag? Ja, jag uppfattar det som att det är en väldigt stark Stockholmscentrering. Jag uppfattar det som att Stockholmsnyheter i riksnyheterna betraktas lite grann som lokalnyheter, alltså att som hela landet får ta del av. Den där jäkla slussen har man ju sett tusentals inslag om, och eken utanför TV-huset ska vi ju inte prata om. Och det är ju saker som tas in i riksmedia som hade avhandlats i lokaltidningen och som Stockholmsmedier aldrig hade lyft in på nationell nivå. Mm. Det är inte meningen att ni ska stå till svars för någonting. Jag vill bara höra hur ni funderar kring de här sakerna. Det är väl möjligen då lokalt angeläget för folk utanför Stockholm, eftersom de aldrig kommer att räkna ut hur de ska köra där om de kommer förbi. Vi har bott i Stockholm många år, Helena och jag, vi bor i närheten av Slussen. Vi vet fortfarande inte hur man ska köra där. Och någon gång kommer nästan alla från Sverige att åka genom Slussen. Mm. Och det gör det till en nationell nyhet. Nej, men skämt åsido så är det naturligtvis ett jättestort problem att inte hela Sverige syns i riksmedierna. Om man inte ska skratta bort det så vet jag inte vad man ska göra åt det. Det sker en urbanisering. Folk lämnar landet, flyttar till större och större städer. Och den här urbaniseringen får också till följd att det sker en utarmning, inte bara av nyheter från landet, utan det är kultur, allting dras in mot centrum. Men alltså man pratar om urbanisering, och det är klart det pågår en urbanisering, och en av anledningarna till urbaniseringen, det är väl att intresset är så extremt fokuserat på storstäderna. Men du menar att urbaniseringen är en följd av mediernas bevakning utav... Nej, det är inte en konsekvens av det, men det är en bidragande orsak. Jag tror att det är en bidragande orsak att mediernas totala intresse för storstäderna, det är också en bidragande orsak till att människor liksom inte känner förtroende för landet utanför Stockholm längre. Nej, men det urbana är ju norm. Om du tittar på den svenska medierapporteringen, svenska nyheter. Normen, det naturliga, är ju att bo i en stad. Och det mest naturliga är att bo i Stockholm.
Medan att inte göra det, det är undantag. Det beskrivs som ett undantag. Det är det udda, det är det exotiska, det är det annorlunda. Om jag nu ska generalisera, schablonbeskriva hur riksmedia beskriver Sverige. Men man kan gå vidare, för att säga, man kan gå vidare där och fundera på det, det är så lätt att säga så. Men kan det också vara så att den här bilden, den här rapporteringen gör att man inte litar på kompetens som finns ute i landet i fortsättningen? Förstår ni vad jag tänker? Jag menar, skattekontoren skulle läggas ner för att man skulle spara pengar, men det fanns också en underton av att man liksom inte klarar jobbet riktigt på där alltså. Det sneglar på. Jag förstod inte riktigt frågan. Nej, det blev du inte förstå, säg bara någonting. Jag kan säga någonting och det problemet kanske det är dubbelt, problemet är dubbelt. Och det är dels då att vi har haft en utveckling där de stora medierna har stängt sina redaktioner. Det finns ingen redaktion för Dagens Nyheter i Norrland liksom. Och det har man bedömt att det är ingen idé att vi ger ut tidningen där uppe. Och dessutom är den så dyr att prenumerera på så att det är ingen som har den heller. Så att man har släppt det och då blir det ett riksperspektiv där. Och sen TV4 lägger ner sina lokalredaktioner. Det ska man ju inte, de rapporterar ju inte bara lokalt utan det sänds ju i riksdagen om det är någonting intressant som händer. Men ett annat problem i det här är ju inte bara det att det som händer norr om Dalälven liksom inte har hänt i riksmedierna. Utan det som händer samtidigt är ju också att där jag bor i Stockholm. Ja. Så, och det kan man ju se på mätningar att där ser vi en väldigt homogen grupp. Vi tycker ungefär likadant, vi har ungefär samma socioekonomisk nivå och vi har ungefär samma värderingar. Och då kan man sitta på redaktion i Stockholm och föreslå att man i valutfrågningen ska ta upp vargfrågan. Och då så säger man, det är väl ingen som är intresserad av varg. Det finns väl ingen diskussion, varför ska vi prata om det? Det är en väldigt liten fråga. Då har man inte varit med i ett jaktlag i Hälsingland eller varit och träffat människor i Dalarna. Så jag tycker... Okej, bo i Stockholm om du rapporterar för en riksredaktion, men du borde få åka ut och göra någon slags tvångspraktik i ett norrländskt jaktlag en vecka varje år så att du får veta på vad folk pratar om. Ja, men du har helt rätt i det. Men du sa någonting där och då kan jag undra så här, om, alltså existerar verkligen sånt som det inte berättas om du nu ser det i symbolisk bemärkelse, kan man verkligen säga att det existerar någonting när det inte berättas om det? Ja, finns Västerbotten om man inte berättar om det? I princip. Finns Västerbotten om man inte gör det? Och finns planerna på en Botniabana? Finns planerna på en ny färja för att knyta ihop E12? Och den där. Finns det överhuvudtaget när man inte berättar om det? Ja, förlåt. Nej, varsågod. Nej, nu är det din tur. Jag ska inte mansplaina här. Utan... Nej, men frågan finns naturligtvis regionalt på plats i Västerbotten. Mm. Där är ju frågan väl bevakad av de lokala medierna. Det här större problemet med, vet man i Stockholm om Botniabanan? Mm. Bryr man sig om den? Mm. Nej, inte om inte Region Västerbotten har väldigt duktiga lobbyister. Förmodligen hamnar det längre ner på listan. Mm. Samtidigt så ska vi inte glömma bort att vi har ju en medievärld som ser helt annorlunda ut och som växer sig allt starkare, som inte bara bygger på SVT, TV4 och Dagens Nyheter utan som är väldigt utspridd. Du kan ju väcka uppmärksamhet på en fråga via antingen sociala medier eller bloggar eller engagemang på det viset. Mm. I Stockholm finns det väldigt få som kommer från Stockholm. De flesta kommer ju från Västerbotten eller Hälsingland eller Småland eller så. Mm. Men när det kommer till den redaktionella logiken, då glömmer man bort det ganska fort. Gör man verkligen det? Ja, det gör man. Jan Helin resonerade kring det där i något sammanhang. Och att det blir också ett urval. Att de som söker sig till riksmedierna jämfört med de som stannar på lokalmedierna är oftast av en viss typ och har en viss typ av värderingar. Man återkommer till det här med de homogena värderingarna och den homogena typen. Och det kan ligga en del i det, att det påverkar att vi har svårt att förstå också vad man snackar om. Sen finns ju det här med att någonting kan hända. Jag tror till och med det mättes att när de skulle såga ner en ek utanför TV-huset så fick den, jag vet inte om det var 10 eller 100 gånger mer rapportering än att man stängde campus på Mittuniversitetet i Härnösand. Mm. Som det inte rapporterades alls i riksmedierna om. Förrän Torbjörn Fälldin gick ut och då fanns det liksom en kändisfaktor i protesterna. Men det säger ju en hel del. Och är det så att man inte pratar om någonting, om problemen inte finns,
då är det heller ingen debatt om hur man ska lösa dem i riksdagen eller på, jag tänkte på i den allmänna stora debatten. Så när det gäller den där TV-eken, så jag brukar nästan faktiskt försöka undvika att ta dem som exempel, för det är så jävla pinsamt exempel. Det måste man väl ändå få skriva på avdelningen oerhörda misstag. Alltså, för jag menar, det var ju nästan orimlig rapportering kring just... Folk var otroligt upprörda. Min Facebook var alldeles det var fullt med människor som beskrev det här ungefär som att det var folkmord i Afrika. Ja, men det var ett gäng tanter och farbröder på Östermalm som var upprörda. Jag inte tror det var något större problem. Ja, de bodde på söder en del, men jobbade på... Men jag kan berätta att i Västerbotten tar vi det med ro att Västerbottens äldsta ek, som för övrigt finns i Klabbörde, att den är på väg att dö ut. Det bråkar, ursäkta. Det här var ju pinsamt också, ursäkta. Sådär. Det var ju pinsamt. Du, jag tänkte fråga dig. Du sa så här att DN var dyrt, sa du någonting om. Ja. Vad menar du där? Om du tittar på så, utvecklingen för dagen, alltså det här är ju skälet till varför vi har en tidningskris idag, kan man säga. Jag såg en siffra på DNs prenumerationspris i liksom, om man säger indexreglerade priser, så har DNs, om det var tredubblats eller om det var femdubblats, jag vet inte, men den har alltså ökat, alltså jämfört med liksom hur mycket av din lön du måste betala för att prenumerera på DN. Mm. Så har DN då gått från att vara någonting som om även nederklass, så att säga, medelklass skulle kunna ha råd att prenumerera på, till att bli någon, en ganska exklusiv produkt. Och långt tillbaka så var det faktiskt så att DN var billigare i Norrland, alltså långt norrut. Det var billigare än att prenumerera på den i Stockholm, därför att det var ju en tunnare tidning och den kom lite sen. Alltså man resonerade så. Idag är den mycket dyrare för den som är i Norrland. Och DN är, den har slutat vara, den är också slutat vara en allmän produkt för stockholmarna på det sättet att det är för en liten maktelit som läser de här typen av morgontidningar. Och de har krympt väldigt mycket i upplaga. Alla dagstidningar har ju gjort det. Jag har nämligen antecknat lite kring det där. Jag bor alltså i Vännäsby, 25 kilometer väster om Umeå, ett litet samhälle. Jag betalar, alltså fakturan var, jag var så arg, jag behövde inte betala det i för sig. Fakturan på DN i Vännäsby var 6316 kronor, 6300. Och i Nacka var den 4500, det skiljer alltså i princip 1800 kronor. Svenska Dagbladet är överhuvudtaget inte aktuell, för den får man inte på dagen, den får man på eftermiddagen. Och vem vill ha en morgontidning på eftermiddagen, så att säga. Och jag har väldigt funderat väldigt mycket på, förutom att jag inser att det en kostnadsfråga. Vad säger de där tidningarna till mig med de här, den här prisskillnaden och det här dåliga service? Visst, de vill inte ha dig. Nej, de vill inte ha dig. De vill inte ha, jo, de vill ha dig. För du, alltså, just dig kanske. Nej, men du har kanske rätt ålder. Jag vet inte hur gammal du är. Jag är du är över 50, va? Ja. Men så det var här lite gulligt, va? Ja. Nej, men så här, alltså, tidningsbranschen är ju en, alltså, den är i en akut kris. Alltså, och galopperar fram mot sin egen undergång med hur det ser ut. Och då är det så här att och då ibland så drar folk slutsatsen att människor har slutat efterfråga journalistik. Att vi liksom, och den som kan någonting om företags- och marknadsekonomi kan ju säga så här: okej, vi har en produkt, vi har tredubblat priset på produkten, vilket är vad som har hänt med tidningsprenumerationer. Man har försämrat innehållet, det vill säga att senare tidigare trycktider som nyheterna finns inte med. Man har sparkat en massa journalister, stängt redaktioner, bla bla bla. Och man har skänkt bort hela innehållet gratis på nätet. Det borde vilken ekonom som helst kunna räkna ut att det här inte kommer att gå något bra. Så att det betyder inte att folk har slutat att efterfråga journalistik, utan det betyder ju att tidningsbranschen i någon slags kollektiv anda då på något sätt har rusat in i en, egentligen en ekonomisk katastrof. Och det man tänker nu i de flesta tidningskoncerner är så här: ja, men de som är äldre, de slutar inte prenumerera på tidningen. Så nu ger vi ut papperstidningar tills de dör. Det är liksom det man menar med tidningsdöden. Man ger ut tidningar tills de dör, och vi bryr oss inte om att ta in några nya. Vi konkurrerar inte om att få in 35-åringarna som är de som börjar normalt sett prenumerera på tidningar. Man gör inte tidningar för dem. Man gör tidningar för åldringarna därför att de är vana att prenumerera. De vill ha sitt korsord, de vill ha sin tidning, så de är vana att läsa på morgonen. Är det någon som känns sig träffad? Ja, vänta, ska du få en mikrofon? På vilket sätt är jag fördomsfull? Nej, jag tror att han är ganska krass. Och det nej, blir... jag tycker alltså att tro att människor över 50 år vill bara hålla på med korsord är väl ganska fördomsfullt. Det måste nej, jag men nu säga. Har vi sudoku också, ska du tänka. Ja, det är väl ganska fördomsfullt. Och att säga att DN bara är för liten, ganska fördomsfullt det också. Att DN är för... bara för en liten elit. Ja, det är också då, ganska fördomsfullt. Man säger så här då, bara för att och svara på... Sen tror jag väl att ämnet skulle vara: har riksjournalistiken lämnat landet? Okej.
Vill jag alltså svara på det där först så kan vi ta en. Nej, det behöver du inte. Tack. Jag tänkte bara att jag skulle provocera. Ja, ja, men kom men alltså, vad jag refererar till är ju att DN har blivit en produkt för eliten. Det vet man. Alltså att man har, den sociala gruppen som prenumererar på DN har ändrats över tid. Mm. Och det andra är då med de äldre. Det jag beskrev var det resonemang som man har i tidningskoncernerna. Man vet att de äldre prenumererar på tidningen utav gammal vana. Och att åldern på de som läser och prenumererar på tidningen, den stiger för ett år varje år. Men om du tar, vi fastnar vid Dagens Nyheter igen. Alltså om jag förstår, jag pratar om tidningar generellt. Ja, nu pratar jag pratar om priset på Dagens Nyheter och jag pratar om vad du sa, att de skiter i mig. De vill inte ha mig. För då kan jag tänka så här, Dagens Nyheter skickas ju från Stockholm upp till Umeå rent med ettor och nollor så att säga och hamnar på Västerbottenskuriren där de trycks. Och sen ska jag föreställa mig att avståndet från Umeå till Nacka är ungefär jämförbart från Umeå till Vännäsby. Och ändå kostar tidningen nästan 2000 kronor mer för mig. Jag måste fråga en, är det enkla budskapet snälla Sverker, sluta prenumerera? Är det det? Jag tror att Dagens Nyheter inte är så himla intresserad av dyra prenumeranter. Mm. Det tror jag inte. Du tror inte det? På samma sätt kan man ju se Mittmedia som ändå är en lokaltidning. De struntar ju också i sina dyra prenumeranter och erbjuder dem en padda istället så de kan läsa digitalt. Men vad drar du för slutsatser av det? Alltså, jag tror att om vi ska prata tidningar och den affärsmodellskris som de är inne i just nu så är det klart att det påverkar hur man bevakar Norrland. Mm. Självklart är det så. De har en starkare bas i Stockholm än vad de har i Umeå, eller vad heter din by nu igen? Jag glömde det. Och att det är viktigt att få många på samma adress, det är billigare att dela ut till dem. Och sen så för övrigt så är det digitala prenumerationer som man vill sälja. Men du Sverker, egentligen så, nu pratar vi om tidningsföretagarna, men det är en liten större huvudvärk din gamla arbetsgivare. Ja, jag tänkte komma dit för de tar ju både dina pengar i form av licens och sen skiter de i dig. Mm. Om vi ska hårdra det lite grann. Men alltså, man kan ju bli riktigt ovänlig, för att om det är någonting, om det är något företag som verkligen tar sitt ansvar, de enda som tar sitt ansvar, det är ju SVT och Sveriges Radio. Nej. De är åtminstone där med lokalradior, med regionala sändningar. De har reportrar ute. Där hör du Patrik. Och de skickar också inslag och nyheter ifrån hela Sverige som sänds då och då åtminstone ut över hela. Vänta. Anders, varsågod. Ja. Anders Lindqvist är där. Kan man trycka någonstans? Nej, man ska bara prata. Ja, alltså det var ju, man kan ju säga att de skickar nyheter utöver distrikten och så vidare, men de där nyheterna i Umeå exempelvis, det är sällan från något annat ställe än Umeå, och det är sällan från något annat ställe än Sundsvall och så vidare, så att det har ju blivit även på länsnivå ett problem att centrum bestämmer och är fullständigt ointresserade av omlandet. Och sen när det gäller tv-distrikten så förr i tiden så fanns det ju såna här små patroner, godsherrar där, va, som bestämde vilka program man skulle göra och så vidare i form av distriktschefer. De där finns inte idag, utan allting bestäms av en slags, jag vet inte, Cheka eller någon slags KGB i Stockholm. Som får då, man skickar idéer till dem och sen så bestämmer det faktiskt. Så det är ledningsgrupper där olika kanalchefer sitter med och beslutar. Exakt, ja. Och vad du tittar på, sommartablån. Vi ser en massa program från Norge, hur det är ute i landet där. Ingen av cheferna i Stockholm skulle någonsin komma på att godkänna någon sån där serie från Sverige. Och det här, jag kommer ihåg, jag minns när jag hade gått i pension, det gjorde jag för 2 år sedan. För 1 år sedan skulle de inviga bron, Sundsvallsbron. Och jag tittade på inslaget 6:00 och det handlade om att man hade föst bort ett antal romer som hade tältat under ena brofästet. Så jag ringde och sa, men ni är inte kloka, det här är Europas största brobygge. Ni måste ju göra någonting om att det nu invigs och allting sånt. Så till 1930 hade de då ändrat. Men hela denna redaktion på 200 personer hade inte kunnat tänka ut det under dagen. Men innan vi släpper in Patrik, dra lite mer slutsatser. Vänta Anders, du ska ha kvar micken. Ja. Dra lite slutsatser av det här. Kan du på något vis, du har ju rätt i det, alltså det med nationella medierna, har de lämnat landet? Kan du omfundera? Ja, men jag har ju då... Jag är ju den som var på den som på Rapport som hade jobbat utomlands mest, va? Ja. Och lik förbannat så skulle jag liksom alltid vara skogstrollet ifrån Norrland som alla kunde skoja med. Och jag försökte, gjorde reportage runt om i Sverige. Varför åker du alltid norrut, sa de. De tyckte det var konstigt. Och man koketterade med att man aldrig hade varit norr om Uppsala.
Patrik och jag har ju varit korrespondenter i Bryssel. Men vi har ju liksom våra fästen då i Norrland, va? Vi skulle aldrig få några såna här tjusiga jobb där. Men med madammerna, Eva Hamilton, Stålnert och alla som har haft precis samma jobb som vi. Det var storartat, fantastiskt. Okay. Där men finns en slags konstig rasism också. Va? Varsågod. Ja, jag går inte så långt så att jag säger rasism, men Anders tar ju upp en del av det jag hade tänkt att svara dig på. Därför att du har några stora problem. Och det är ju den, om du backar bandet, så är jag så pass gammal, inte lika gammal som Sverker, men nästan höll jag på att säga. Kanske lika gammal som jag. Ja, så var det ju, började jag på regionala nyheter då när jag jobbade på SVT. På den tiden då det fanns en halvtimmes programtid på fredagar. Och programmen var 20 minuter de övriga dagarna. Idag är huvudsändningen nere, titta på Anders, var en 4 minuter i sommar. Ja, 4 minuter i sommar. Dessutom så har man dragit ner på resurserna genom att man då har brytit upp till fler länssändningar, så har man då dragit bort resurserna att kunna åka utanför centralorten på väldigt många håll. Men det blir ju liksom ett, ja, men oavsett, om vi nu pratar om att riksmedierna lämnar, så kan man åtminstone inte säga att public service gör det. Om man jämför med andra riksmedier. Dagens Nyheter finns ju inte överhuvudtaget. Men vänta, herregud, hur ska jag göra? Skillnad. Eller TV4 har ju lagt ner rubbet. Ja, men det är ju en skillnad här. Det är kommersiella företag som lever på en kommersiell marknad. Public service har ett annat ansvar. Exakt. Och public service tar inte det ansvaret. Men du, vänta, du ska få göra verkligen, men en sak som jag vill att publiken ska tänka på, det är det. För det första så pratar vi nu om Norrlandsbevakning. Och det där är alltid lite knepigt, för jag vet att Norrland, de är snäll och klok och långsam i Norrland, men man får passa sig lite grann. Det gäller alltså hela landet. Det är samma situation i Värmland och i Småland där. Och sen tycker jag det är viktigt, om vi tar Umeå som exempel, så måste man säga att Umeå är ju väldigt utrustad med ett gäng väldigt bra lokala medier. Västerbottenskuriren, Norran, Folkbladet, Sveriges Television, alltså SVT Nyheter Västerbotten och radion. Och man måste liksom, och det gör att vi pratar mycket med varandra. Vi har medierna, men det är en sak. Det är en annan sak hur vi får tillgång till att använda våra röster över nationen. Vi kan prata oss sjövild om någon jävla färja över till Finland, men det hörs inte utanför våra gränser. Och det är när det hörs utanför gränser som vi påverkar resursfördelning. Alltså det är då vi opinionsbildar. Och det är det vi inte klarar av. Varsågod. Nej, nu är det du. Varsågod. Tack för inlägget. Det är ingen orsak. Nej, men alltså, det finns väl flera saker att säga om det här. Alltså, det är klart vi inte pratar om Norrland. De mest underbevakade kommunerna, det är inte Umeå eller Norrlands kommuner med något undantag som är underbevakat. Det är Stockholms kranskommuner där de som flyttar in till stan flyttar och de bor där. Det har gjorts mätningar på det. Att där är det inte journalister som är och läser posten särskilt ofta. Och så. Lokaltidningarna är faktiskt fortfarande ganska starka på många orter ute i landet. Sen är det andra. Var det Mittmedia du representerade? Och du sitter och säger att public service ska ta sitt ansvar. Jag tycker jag har hört rätt många från Mittmedia klaga just på att public service gör för mycket, rapporterar för mycket och borde rapportera mindre av någon slags företagsekonomiska skäl så att de här tidningskoncernerna ska kunna konkurrera bättre. Så det där resonemanget går inte riktigt ihop. Nej, men vi skulle säga då att jag representerar här mig själv som politisk redaktör. Jo, men du jobbar för en koncern som vars chefer hela tiden säger att public service ska göra mindre. Och nu sitter du och säger att de borde göra mer, så det går inte riktigt ihop. Nej, jag säger ihop. Att de ska göra andra saker. Nej, det sa du inte. Ja, men skit i vad ni sa. Det är viktigt vad ni tycker. De ska göra mer för att ta ansvar för Sverigebilden. Sen handlar det om jag ska hårdra det. Varför sitter alla Sveriges radio och alla Sveriges televisionskontor på så att säga länsorten? För att det är lättare för folk att ta sig till länsorten. Det är ju inte så himla konstigt att man väljer Hudiksvall framför Näsviken till exempel. Nej, man väljer Gävle istället för Hudiksvall. Därför att det är länsorten där. Och ta till exempel Västerbotten då, där Sverker konstaterar att ja, men det finns ju faktiskt en ganska fungerande marknad i stan, i Umeå, med VK, VF och så vidare. Varför sitter inte Sveriges Radio eller Sveriges Television i Lycksele? Varför sitter inte rapportdesken någon annanstans än i Stockholm?
Det är ju de där tankeperspektiven att public service behöver faktiskt fundera på. Ska man inte ta vända lite grann på tankesätt för att ta ett annat ansvar? Men du skulle kunna utveckla, du säger rapportdesken är stor. Du kan ju säga så här, varför, det här är ju, ska man ju egentligen inte säga, men man kan säga det ändå. Alltså, du kan säga rapport, aktuellt, agenda och de riktigt tunga redaktionerna. Ja. Varför sitter de i samma lokal? Ja, det är ju helt tokigt. Varför sitter inte en i Göteborg, en i Stockholm och en kanske i Lycksele? Mm. Det sitter ju en del i Göteborg. Ja, men inte på rapport, aktuellt, agenda när det sitter den utsändande makten. Det är ett Stockholmscentrerat perspektiv på det. Det är ett Stockholmsperspektivet. Det är lattestunden på Södermalm som sätter den dagordningen över journalistiken i landet. Varsågod. Ja, alltså, jag håller med om att det stora delen av landet är alldeles underbevakat och att det är pinsamt. Nu är det ändå så, man ska inte glömma bort att Sveriges Television och Sveriges Radio har ett krav inskrivet i sändningstillståndet om att vi ska x antal program ska produceras utanför Stockholm och sådär. Om man nu får problematisera det här bara lite, alltså, vi pratar nu väldigt varmt om Norrland och Värmland och alla de här. Om vi återgår till de här förortskommunerna, om man nu får säga förort, men de som ligger utanför Stockholm och så jobbade jag i alla fall under någon tid på Sveriges Radio för att man egentligen borde man omdefiniera utanför Stockholm som utanför tullarna. För att det här kravet på att det skulle produceras utanför Stockholm gjorde att många radioprogram sändes från Uppsala och Västerås. För det kunde räknas som utanför Stockholm för att vara utanför länsgränsen. Och på den tiden, det är 10-12 år sedan, då fanns det liksom inga program som sändes från Flemingsberg eller den typen. Och det innebär att vi inte alls bottnade i den typen av frågor som var stora där ute. Mm. Och det tycker jag är en ganska allvarlig brist. Och nu har jag vet att båda alltså Sveriges Radio och Sveriges Television försöker rätta till det här och skaffa sig redaktioner där. Men du kan säga så här. Det uppfyller inte kravet på utanför Stockholm. Alltså det värsta jag vet är att säga att någonting ska skippas för att någonting annat. För det sa jag inte. Nej, men jag höll på att säga det nu. Det jag vet att du inte sa. Men om du till exempel säger brottslighetsproblematiken i förorten. Jag såg ett UG, Uppdrag granskning, för inte så länge sedan. Och det var jättebra och det var relevant och det var befogat på alla sätt och vis. Man pratade med poliser om problem man hade ute i förorterna. Men jag tänkte att jag skulle också vilja säga ett UG som handlar om kommunerna i norr och på många andra ställen som inte ens har en polis. UG har ju en hel serie med kommungranskarna där de åker runt till små kommuner i hela Sverige. Jo, men alltså, jag har ändå inte sett det programmet än. Jag menar, förstår ni? Man måste vidga sin... Alltså, man ser problemen i sin närhet men man har svårare för att se problemen på avstånd. Nu är det din tur. Ja. Du begärde ordet? Ja, absolut. Det var lite grann tidigare här när man pratade om förorterna till Stockholm. Det finns ju ett grundproblem i att landsorten avfolkas. Det blir färre och färre att skriva om och berätta för. Det växer däremot jättemycket i kranskommunerna till Stockholm och till Göteborg och till Malmö. Där det finns väldigt stort. Det är viktigt att man bevakar de här områdena också. Och om man har begränsat med resurser, det är inte som att Sveriges Television eller Sveriges Radio får mer pengar av staten, utan det krymper hela tiden varje år. Så det är klart, hur ska man värdera de här olika delarna av Sverige som måste bevakas? Vi ska ju hålla ihop Sverige, vi ska ha en bild som gör att vi känner oss delaktiga i samma samhälle, i samma land. Och då är det, hur ska man prioritera? Ska man ta din by? Ska vi vara där då och då? Eller ska vi hellre vara där? Jag tycker inte om det du säger eller? Så. För det är klart du kan inte sätta en by. Men har du begränsat antal pengar så måste men du ändå kan, fundera. Du har fel. Du kan inte sätta en vän. Det blir fånigt bara för att jag bor. Du kan däremot säga så här. Vore det inte rimligt att en statsvetare från Umeå universitet kommenterar ett skeende en gång och inte alltid den som har taxiavstånd till Gärdet? Jag håller helt med. Ja, den typen av, det är ju på den nivån det ligger. Inte om Vännäsby syns eller Spöland syns eller till och med Bjurholm syns. Det är skit. Vi har verkligen det här problemet. Vi har det i stor utsträckning. Nu har Patrik begärt ordet och sen har Anders vill komma in. Nej, men du har helt rätt i det att det här är en riktig huvudvärk för att det handlar i förlängningen hur håller vi ihop landet. Vi lever i en tid med väldigt starka populistiska krafter. Vi lever i en tid när väldigt destruktiva krafter medvetet försöker rasera vårt samhälle. De här krafterna finns i vårt land och finns utanför vårt land. När vi då har en situation där två aktörer har gått före i att montera ner verksamheten utanför centralorterna, det är staten och det är medierna.
När de två gått före så skapar det en väldigt stor ilska, frustration, en stort misstroende mot vad som sägs mainstream media, ett förakt mot det politiska systemet. Och det är ju liksom bara mumma för den som vill ägna sig åt informationskrigföring och desinformation. Mm. Och det har vi bidragit till. Det är dags att vi slutar med det. Anders först, och sen ska vi släppa in Hans Lindeberg som kommer från Östersund. Varsågod. Man kan inte räkna så där att man bara att man ska bevaka mest eller bo mest folk och sen i något slags hierarki, va? För att jag menar, de här problemen då med utflyttning och så vidare har jag gjort stora delar till krisområden i Sverige, och då behövs det ju ännu mer bevakning av det där, inte mindre. Jag bara och säger, det resonemanget är lite märkligt på det viset. Nej, men det finns ett dilemma här. Man kan inte bortse från det. När man vill att man ska rapportera mer från Norrland, så måste man veta att man också behöver rapportera mer från närförorterna. Man måste vara i Biskopsgården också. Och det finns en begränsad mängd resurser. Självklart. Man måste se det. Man kan inte låtsas att det inte finns. Men jag har i huvudet, men jag tycker att det är jättebra det Sverker säger. Ja, men tänk en statsvetare från Umeå istället från SU någon gång. Jo, ja. Men jag har det i huvudet många gånger. Det ringer i huvudet på mig. Jag har många gånger fått det beskedet av chefen när jag vill göra någonting. Men där bor ingen folk och där behöver vi inte göra någonting. För att det är så mycket viktigare, det som är närmare då centrum, va? Och sen är det ju problemet är egentligen ganska enkelt att rätta till det, för att alla såna här nyhetsprogram som är viktiga idag för oss ute i landet, de bestäms ju väldigt tidigt på morgonen. Både på Ekot och på Rapport och Aktuellt klockan 8-9 så är det kört. Och då har dessa chefer, de har läst DN, Svenskan och Kvällstidningen i Stockholm och fått sin världsbild utifrån det. Och ska du tvinga in dig där, jag kommer till jobbet kanske 2 timmar senare och så är det ett stort möte, så har jag en bra idé. Den är nästan omöjlig att sälja in. Plus ett annat problem då numera, att hälften av redaktionerna är vikarier och de törs inte pipa någonting mot chefer. Så att det blir väldigt, väldigt hierarkiskt styrt. Och eftersom det då styrs av den här lilla gruppen som har de här referensramarna, så blir det en väldigt konstig Sverigebild. Tack så mycket. Vi ska först låta Östersund få en röst i det här samtalet innan vi släpper in panelen. Ja, Hans Lindemann heter jag, chefredaktör på Östersundsposten och Mittmedia då, får man väl säga, eftersom Björn och tar upp det. Jag tänker väl, om man håller sig till ämnet, och vi kan diskutera våra strategier någon annan gång kanske, men om man håller sig till ämnet så alltså, det är väl klart så att det finns en grupp eller en klick eller vad man ska kalla det, som har någon slags tolkningsföreträde för hur man ska tolka samhällsutveckling som är väldigt storstadsfixerad. Det stod jag en riksdagsledamot faktiskt när jag åkte hit med flyget i morse och pratade om på flygplatsen. Precis hur det ser ut. Det intressanta är att jag var med Sverker också och gjorde ett debattprogram i Umeå för kanske 10 år sedan eller någonting sånt där vi hade som idé att försöka plocka in andra gäster i det här debattprogrammet som inte tillhörde den här gruppen eller klicken eller vad man ska kalla det. Och det programmet lades ner efter något år för att det hade alldeles för dåliga tittarsiffror, kan man säga då. Plus att vi hade en diskussion med ledarskribenter på Riksmedia om att det var bättre att göra programmet i Stockholm än i Umeå, för att där fanns ju alla intressanta människor, typ så. Det är lite historisk återblick. Men det intressanta här tycker jag ändå är att Patrik sitter ju här som representant för en ledarredaktion som ju visar att det går att nå ut i mediedebatten fast man inte tillhör riksmedia eller det man definierar som riksmedia. Alltså det är många av våra ledarskribenter som faktiskt når ut och får en väldigt stor publik genom att arbeta i sociala medier, genom att arbeta med digitala kanaler på ett väldigt genomtänkt sätt. Så man kan ju fundera över vad är värdet av riksjournalistik egentligen, som det ser ut just nu. Jag tror att det är lätt att av nostalgiska skäl haka sig fast vid att den har någon slags högre värde. Jag är inte så säker på att det är så längre faktiskt. Jag tror man kan faktiskt bryta den där trenden genom att jobba även på mindre redaktioner mycket mer genomtänkt. Och det tycker jag Patrik och flera av våra ledarskribenter visar. Tack, det var precis det jag sa i början när vi satt oss här. Att det är en annan sak att prata om riksmedier idag än vad det var för 10 år sedan. Ja, precis. Visst vill du komma? Ja, men helt rätt. Alltså. Och det är ju så att man ska ju inte glömma att hela det svenska mediesystemet bygger på lokaltidningar faktiskt. Hela systemet är uppbyggt på lokaltidningar, lokaljournalistik.
Och alla mätningar som görs av vad folk är intresserade av, så kommer lokala nyheter. Ju mer lokalt, ju mer vill man ha det. Och det har alltid varit så. Och sen är ju hela mediesystemet uppbyggt så att händer det någonting då som intresserar någon på länsnivån, då plockar man upp det på länsnivån, och händer någonting så plockar man upp det på riksnivån utifrån det som rapporteras lokalt. Och det har alltid funkat så, och det systemet funkar så. Men det som händer nu när lokaltidningarna, lokalredaktionerna stängs, lokaltidningarna får mindre resurser, och det här har beskrivits av forskare, då gör att den här liksom pyramiden, när nyheten vandrar upp, när då DN och SVT inte, och TV4 inte har så många ute på de här lokala orterna, är ju att nyheterna, det slutar vandra upp nyheter till riksnivån. Och då när man har mätt det här, så visar det sig att den bild som man får av landet utanför Stockholm då, det blir mera kuriosa nyheter, det blir roliga gubbar runt knuten, och det blir, om det händer något spektakulärt, mord eller någonting sånt. Det har man mätt. Men det blir en viss typ av nyheter. De här strukturella nyheterna om kriser och sådär, det blir mycket svårare. Det är där utmaningen ligger. Och det där är ett problem, för att alltså, de centralistiska värderingarna börjar bli så starka att de även sprider sig ut till de lokala relationerna. Jag brukar ta det som ett löjligt exempel, men det stämde faktiskt i år. Jag berättade för dig. Vi hade en period hemma i våra trakter när det var riktigt svinkallt i vinter. 25-30 grader, en lite faktiskt längre period. Och jag träffade inte en människa som tyckte annat än att det där var förfärligt. Men när jag tittar på riksnyheterna så är det ändå någon gubbe i 90-årsåldern med snus i mungipa som tyckte det är det härligaste som finns. Och det där är en exotifiering av vår tillvaro. Alltså i medierna finns det ingen 35-årig mellanstadielärare eller... ni förstår, de existerar inte i riksmedien, och det är allvarligt. Nu ska vi göra så här. Nu ska Patrik in, sen ska vi in där, och sen ska jag vilja avsluta det hela med en ny fråga. Varsågod. Då ska jag fatta mig ganska kort, men jag vill lyfta perspektivet att kring makt, och det är ju då skattekontoret som exempel. 9 skattekontor runt omkring i landet då skulle läggas ner, våldsamma protester på de orterna, väldigt lite rapportering i riksmedia överhuvudtaget. Framförallt driven då i lokala medier, och där det faktiskt fantastiskt nog efter ett års kamp blev att Skatteverket fick dra tillbaka det förslaget, trots att riksmedia ställde sig på sidan om. Men det hade aldrig hänt om det hade varit någonting som hade haft en direkt beröringspunkt med Stockholm. Därför ska det bli otroligt intressant nu att se hösten när civilminister Ardalan Shekarabi ska börja flytta ut statliga myndigheter från Stockholm och se rapporteringen i riksmedia. Mm. Då tror jag att vi kommer att få se riksmedia som lokalmedia som ifrågasätter och försvarar de statliga myndigheterna. Liksom jag tänkte att när man nu flyttar ut e-hälsomyndigheten Kalmar, ja. Då skulle det också bli intressant om redaktionen hänger med och bevakar. Följer generaldirektören och staben med? Eller är det resten som flyttar? Varsågod. Sven-Olof Edvinsson, Umeå. Eller Kasamark egentligen. Jag skulle vilja ta upp journalistikens, så att säga, kunskapsspridande roll i grund och botten. Och jag älskar vetenskapsradion på Sveriges Radio till exempel. Och det finns ju många delar i en journalistik. Kulturjournalistik, politisk journalistik etc. Hur förvaltar man möjligheten? Jag var aktiv i Umeå som europeisk kulturhuvudstad, och vi hade rätt många presskonferenser. Och fick ju från riksmedia reda på att vi kan väl inte komma till era lokala konferenser. Och så var vi Europas kulturhuvudstad. Där vi skulle berätta om programmen eller frågor kring kulturpolitik och så vidare. Och jag tycker det är ett sätt att sprida kunskap, ungefär som man gör kring vetenskap eller som man gör kring människors sociala förhållanden. Var finns bildningsuppdraget i journalistiken idag? Men var det inte ungefär 700 grävande journalister som var i Umeå just när ni var kulturhuvudstad? Säg något? Nej, jag vill bara göra tummen upp. Folkbildning. Ja. Får jag ställa en tanke som dyker upp där som jag tycker är lite intressant att fundera kring? Alltså, de nationella medierna har ju lämnat landet. Då tänker jag på Expressen och Aftonbladet och DN och Svenskan. Och jag träffade en reporter på... Vi pratar tidningsmedier. Ja, jag pratar tidningsmedier. Och public service finns kvar, det är viktigt att säga. Jag träffade en reporter på TT som skojade med mig i Stockholm, och han sa, det vet du var vi har vår nordligaste reporter, sa. Och det var i riksdagshuset. Det var ju ganska kul sagt, för han visste att han retade mig. Men i alla fall så tänker jag så här, och man kan inte göra så mycket åt det, för det är ju kommersiella medier. Alltså jag har inget inflytande där. Men skulle man kunna föra ett sånt här resonemang, i takt med att de kommersiella medierna dras undan från landet, så borde man kunna öka pressen på de
public service-medier som vi har. Att de lägger ut mer resurser, flyttar ut mer och att de ger en annan Sverigebild. Alltså är det bara koko att säga en sån sak? Eller finns det någon rimlighet i det? Varsågod. Det var ju det jag försökte ta upp förut, att där finns ju debatten precis tvärtom, att, att public service-medierna ska dra sig tillbaka för att det enda sättet att rädda tidningskoncernerna för att de inte ska ha någon konkurrens ungefär. Som, eftersom public service då gör det här och presenterar det gratis och att man vill i den här nya digitala världen kunna ta betalt för de här nyheterna. Men det är en jättefarlig diskussion här som Mittmedia och några andra tidningsföretag driver genom den privata public service-kommissionen. Precis det som Björn tar upp. Mm. Att man menar att public service ska dra sig ifrån de lokala lokala bevakningen. Det får han skärpa sig, Patrik. Lite grann. Ja, det får. Du kan driva den frågan. Men han verkar inte tycka så riktigt. Han talade för sig själv för att han tar. Men kanske ÖP här kan ta med sig den. Kan väl tills vidare säga någonting annat då? Bara i Visby, alltså, vissa ställen åker ju journalisterna gärna till. Ja. Jag vet att jag jobbade som politisk reporter på 90-talet och jag var ju ny där så jag hamnade liksom längst ner på rangordning. Man har ju en rangordning då som politiska reporter. Ja. Och då var det så. Finast, det var att åka till Visby på Almedalsveckan. Det var fint, för det var trevligt. Men det rapporteras ju inte så värst mycket om Gotland när man är här, utan det är liksom en del annat. Och så sen, som nummer två kom inte sossarnas kongress, utan då kom centerstämman. För det var liksom så här en vecka någonstans på någon trevlig semesterort och det hände inte så mycket, man ville inte rapportera. Man ville inte jobba så hände inte så mycket på centerbeten. Hörde Sven Olof? Och sen fick man, sen, jag överdriver lite, men så fick man käka pyttepanna och dricka snaps med Olof Johansson och det var väldigt trevligt. Så där. Och längst ner på listan då, när jag jobbade, det var partiveckan i Sundsvall. Alla stuckade och stönade. Vill inte åka till Sundsvall. För det var liksom så här, nej, det var norrut och det var tråkigt. Det var inte så soligt och fint som det var på Gotland. En liten inlägg i den debatten. Ja, men bra. När var det här? Ja, det var på 90-talet. Näst längst ner var Miljöpartiets kongress. Den ville ingen åka till, för det var så rörigt. Jag har tänkt att vi ska avrunda. Är det någon som vill säga, är det någonting som tränger på, så är sista chansen där. Patrik? Nej, men jag vill bara säga då att, och det är en helt annan diskussion, och det är utifrån samhällsperspektivet, vad och hur ska samhället använda de pengar man lägger på medier. Det finns en kaka som då fördelas på public servicebolag, pressstöd och annat. Det är en annan typ av diskussion hur man fördelar de sakerna. Men i den fördelningen så menar jag på att man måste ta ett annat perspektiv på centrum-periferifrågor. Bra. Jag vill också väldigt gärna trycka på att jag tycker det är ett stort demokratiskt bekymmer att till exempel Botniabanan inte diskuteras i hela Sverige. Mm. Att vi inte har en bevakning som håller samman landet. Det är ett stort problem, även om jag nu hamnar i att försvara att public service ändå finns ute i landet. Nej, men det är bra. Det är ett stort bekymmer. Jag tänkte avsluta med att säga att det här, vi pratar om vad centrala medierna bevakar. Och hela, allting bygger på att det faktiskt också finns lokala medier. Tidningen ICA-Kuriren åkte upp till Jokkmokk. Det var ett otroligt intressant reportage. För vad som har hänt i Jokkmokks kommun, som är lika stor som Skåne, Blekinge och Halland tror jag tillsammans. Mm. Så är att det finns inte en enda journalist kvar. Man har stängt alla redaktioner i den kommunen. Och det var jätteintressant när de intervjuade människor där uppe i Jokkmokk om vad det här innebar när journalistiken var borta. De får berätta, men det är så svårt att ta reda på vad som har hänt. Det är så tyst om allting, sa någon. Det har varit en stöldvåg i Jokkmokk och folk försökte då informera sig om den här stöldvågen via Facebook och på andra sätt. Men bara tänk själva, när någon annan då som inte alls är så intresserad av källkritik och proportioner och balans börjar rapportera om det här och det blir ryktesspridning och sånt. Jag tror att när det här inträffar, att journalistiken lägger ner på ort efter ort, då kommer folk att förstå vad journalistik finns till för och varför det är värt något. Och tidningsdöden står i sin svarta kappa uppe i Jokkmokk och tittar ut över Norrland. Och den kommer att svepa. Om 10 år så kommer vi att sitta här och säga, vad var det som hände och varför var det ingen som varnade? Okej, får jag säga en liten slut? Var det dystert slut här? Nej, det var egentligen väldigt bra. Rätt viktigt att man men då kan man ändå komma ihåg att Västerbotten ligger mycket bättre till än vad Jokkmokk. Och vi är journalister, det får inte bli för kul. Det får inte. Kanske inte. Får jag säga det till sist? Ni känner igen, vi vet allt om bostadsbristen i Stockholm och den är verkligen förfärlig och den måste på alla vis lösas. Men det är inte säkert, tror jag, många som vet att det är 8 års kö till en lägenhet i Malmberget. Vad sa du? Malmberget. Så var det? 8 år. Ja. Så jag menar, och i Kiruna.